ett mord har begåtts. Fallet var till synes mitt mest komplicerade hittills. Motiven var många, men anklagelserna ännu fler. Den uppenbara misstanken kom direkt från prästinnan Pjorsk. Hon hade allt att vinna på att lägga över alliansens död på major Marinblå och fröken Fräken. Men vid närmare inspektion var det inte så enkelt, för andra menar ju att mordet skedde redan för 4 år sedan när prästinnan Pjorsk drog sig ur den ökända decemberöverenskommelsen utan att prata med sina bundsförvanter i alliansen. Men major Marinblå menar att den skyldige i själva verket är professor Pyssling, som påstods ha dödat alliansen genom att ingå i maskopi med bondfångare Blågul. Då återstår ju bara en huvudmisstänkt, han som tveklöst hade mest att vinna på att alliansen dog. Ni vet hur jag snackar om. Kurfurste, kok med bröd. Men han har alibi för att Ulla hade gjort korv i ugn. Den enda logiska slutsatsen är denna. Det var inte fröken Fräken, bondfångare Blågul eller kurfurste kok med bröd. Det var vi väljare. Såklart, alliansen dog ju för att ni väljare inte röstade på den. Den dog en naturlig död. Så kan vi aldrig mer prata om alliansen igen, tack. För att det funkar inte med den här mustaschen överhuvudtaget.